Lazee, What's happening? välkommen till Bakom Rösten. Tusen tack för att vara här. Fråga nummer 1 är, föredrar du Lazee eller ditt riktiga namn? Bra fråga. Det roliga är att jag typ blivit lazy, right? I mean, det känns som att det är fler som känner mig som lazy än Mauli. Men har du kvar Mauli i det eller är det bara full on Lazee? Alltså Mauli first and foremost. Och det är ju, that's who I am, that's the core. Lazy is a part of Mauli. Yeah. Men Mauli är med like family. Hemma, nära kära, vänner, skolan, de jag är uppväxt med som kallar mig Mauli. Men sen är det som jättevanligt att folk bara shit, Laze. And I answer to it as if someone called me Mauli. Men vad föredrar jag? If I had to pick, of course Mauli. Mauli. Men jag tänker att vi kör på det. För jag tänker att detta är lite den viben. Right. Men vi kommer såklart djupdyka i Lazee också. Yes. Född 1985. Malmö. Lindängen. Ella. Yes. Fattar, är jag från Nydala? Okay, nice. Har vi beef eller we're good? We're definitely good. Okay, men I don't know what's up right now. I mean, min producent Fivo är från Nydala, so he's repping that side. Men jag flyttar ju till Soffa också sen, så I kind of have lite av Soffa som jag rappar också. Men allting började 22 oktober 85, Lindängen. Mamma och pappa från Ghana. Yes. Och du har 2 syskon. Yeah. Men Nej, vi är 6. Ni är 6? 6, pappa har 6 fick barn. 2 ifrån. Men är du äldst? Jag är näst äldst. Jag har en stora syster som heter Maja som bor i Båstad och är typ för andra mamma egentligen. Yeah. Sen är det jag, sen är det min syster Edwina som bor i New York, sen min lilla syster Bridget som bor i Norge och mina 2 småbröder Josef och Emanuel som bor också i Norge. Okej, men då har jag researchat jättedåligt. För jag tappade 4 på väg. So, sorry for that. Vi är många. That's cool. Mamma, så det är 2 barn på mamma. Så det är jag och Edwina som är mammas barn. Fattar. My dad has 6. So. Fattar. Men vad härligt. Stor familj. Ja. Stämmer det att din pappa var DJ? Yes. Det var han i Malmö på 80-talet. Han kom till Sverige 82 blir det. Och han har alltid haft musik har alltid varit hans grej. He's always loved music. Och sen så var han på en klubb som heter Trocadero som är gamla tunneln idag, vid centralstationen. Och då var det en DJ som spelade där som behövde gå på toa. Så pappa tog över. Och han tar över och bara, och that's it. And from there, de bara, vi vill ha kvar han. Liksom. Alltså det är en fantastisk historia. That's it. And that's where the music is trickled from de DJ-dagarna till det han har spelat hemma som jag blivit influenced in. Som sen jag gick över till hiphop på grund av min farbror. Var det mycket soul, R&B? Soul, R&B, funk och reggae. Reggae var ju definitivt hans favorit, men that didn't play in the clubs too much. Right? Men så mycket soul, och då var det vinyls. And then they had to carry the crates over to the clubs and stuff. Så han har rätt många vinyler stashed up somewhere. Men var det vid 7 års ålder som du började visa liksom ett starkt intresse för hiphopen? Ja, kanske lite tidigare till och med. Och då var det ju igen, nu i äldre ålder så förstår jag att det kom ju från influencers, right? So when you're a black kid uppvuxen i Malmö, what Fresh Prince, basketball, hip-hop, det var det som var coolt for black people, right? So you find your identity through that. Och det var lite där jag tog efter när det kom till basketen och hiphopen och så vidare. Identitet mest. Men hiphop, the love of hip-hop came from MTV. Good old MTV. Du vet Z-TV. Och sen min farbror flyttade till New York. Han fick en scholarship 92. Och då lämnade han alla hans hiphop-skivor hos min pappa. So then I got all those records, Above the Rim, Tupac, Me Against the World, Biggie, Ready to Die, and Regulate med Warren G. So det där, I kind of had the albums I was listening to and learning. Där tror jag det började egentligen på riktigt. För du började skriva ganska tidigt också, eller hur? Yes. Jag började skriva. Min första var Peter Guns Lord Tyreek, Deja Vu. Jag fick den singeln och track 2 för instrumentalen.
Och då så gjorde jag på en avslutning, jag, Desmond och Kabbe uppträdde låten Deja Vu, men istället för att säga Uptown Baby så sa vi M-Town Baby. Okay. Så stod vi där på avslutningen i Söderkulla och that was the first time we tried to do our own thing. But yeah. Men du flyttade också till London när du är 13. 11 till och med. 11. Berätta om det, hur var det? Det var då mixed emotions. Flyttade du själv? Jag flyttade själv. Du flyttade själv till London? Exakt. För att få lite mer möjligheter då? Ja, eller enligt my queen mother and what she says var det ju mest utbildning. Tänkte hon i hennes syfte också. Och att jag var lite av en rascal den tiden. När man säger, då gick jag i Soffe och Söderkulla. Det var den där skipping class, gå McDonald's, köpte en 5 kronors glass och bara softade. I was a bit bad. Så hon bara, vet du vad? Vi skickar dig till London. Hon var smart. Hon tog mig på sommarlovet. Jag åkte jag på semester. Okay. Så kom jag hem och hon bara, you like London? Oh, no, you think you can stay there? I was like, I love it! Och då har hon sagt till alla, make sure he has a great time so I can get him to move. Och sen, sen 97 var det. Right? And then that's when I moved out there. Det var jobbigt från början. Allting är annorlunda. Like, de kör på andra sidan gatan. Jag går till skolan, jag ska ha uniform på mig. Språket, allting. Borta från familjen. So I think the first 2 years I hated it. Och så i så tidig ålder. Precis. Såklart. Så jag vill bara hem. Mamma, jag vill inte, I want to come home. Familjepolare, allting liksom. Allt. Men sen efter 2 år så blev det bara så här, you know what? I'm kind of in the mix now. It makes sense. Jag hittar mig själv. Musiken var alltid min, what word am I looking for? My best friend. Right. Egentligen, musiken. Och det är det som, om man kollar på min yearbook från skolan då så står det My only colleague was gonna be a musician. Musik var verkligen det som jag höll mig till. För det var redan då du verkligen sa, this is it. Ja, och det är nice för när jag åkte till London, i Sverige så var det ju hiphop R&B. När jag åker till London så är det hiphop R&B, dancehall, grime, drum and bass. Och då är jag a sponge. Right. Jag bara tar in allting och bara, oh, what's this? Oh, they're rapping mad fast. Like, how do I do that? Like, how do I double that? Så när jag kom tillbaks från London så var jag ju different caliber totalt. Vilket gjorde så att det var I guess interesting for Jason and the Petters and everybody else to be like, yo, this kid is gonna be something. Liksom. För du kom tillbaka efter några år. 6 år. Efter 6 år kom du tillbaka till Sverige. Yeah. Om vi hoppar in till musiken då. 2006. Precis. Då är det It Is What It Is. Yes. Och det är ett samarbete med K-Slay. Yes. 2008 släpps Rockaway. Yeah. Rocks away it all. Alltså, Nothing literally. was the same. Nothing was the same. To this day. Ja, wow. Alltså to this day vill jag verkligen säga att det är en låt som verkligen har stämplat inte bara Skandinavien utan världen. Yeah. Det är verkligen liksom en låt som Thank you. Yeah, fortfarande följer. It feels good to hear it. Rockaway var ju på grund av It Is What It Is så var Rockaway inte at the time a song that I believed in. Det var så. Det var det verkligen. För jag gjorde It Is What It Is, om vi går tillbaka till It Is What It Is, då gick jag, I was still in John Bauer. Jag gick fortfarande på John Bauer, exakt. Yeah. Och då var det att få jobba med Colin och Webb, Ishi och alla de här stora producenterna i hiphop. Det är ju också för att orden har spridit att det är Lazee, Malmö är grym, Lazee, Malmö är grym. Yeah. Och då fick jag chansen att jobba med dem. Så gör vi It Is What It Is först som ett album som jag ville sälja. Och sen så får vi kontakten till DJ K-Slay. Vi flyger till New York, vi träffar honom. Vi ger han mixtapet eller albumet och ger han $5,000 cash. Vi ser inte honom på 4 dagar. Han kommer tillbaka, han gör en skiva, vi går och käkar, everything's cool. Jag kommer hem och vi ger den till El Sharifo, producenten. Och han hjälper oss sätta ihop med DJ Large, sätta ihop It Is What It Is. Men K-Slay is screaming on every song. Okay. Right, so I can't release it as an album no more. Now it's a mixtape. Right. Because DJ K-Slay, varje låt, every song in the beginning, he's screaming.
Så vi bara, okej, fuck it, excuse my language. Vi släpper det som en mixtape. Och sen så kommer det upp Flammo som var då min manager, my business partner at the time. Han bara får för sig att vi ska ge ut 5000 kopior gratis. Okay. Och det är, as much as I hated the idea, it was genius. Det är det som byggde, eller hypen till Rockaway. För då när vi ger ut dem gratis, back then people are buying CDs for 150. So when you get a mixtape that is that good with K-Slay for free, it's like, what? Det är en hel grej liksom. Så det var guerrilla marketing. Jag kommer ihåg, mamma forgive me, men jag hade inte körkort. Jag just hyra en bil, köra upp till Uppsala och gå ner för varje stad, Stockholm och sen Norrköping, Linköping och sen Göteborg, Halmstad och bara ge ut skivorna till varje hiphopbutik, varje butik som hade någonting med hiphop att göra alls. Right. Gick jag in och bara, here, give it away for free. Och sen efter ett tag så bara, it spread. Och sen så ringer Ishi mig och bara, kom till Stockholm, vi ska jobba med Swedish House Mafia. Right. Och då Sebbe, han bara, ja men om du är en riktig rapper så kan du rappa på vad som helst. Jag bara, shit, you don't challenge me. Det är bara snällt. Put it on. Så sätter han på Rockaway. I think I did Rockaway in probably 30-40 minutes. Real talk. Helt sjukt. Och du vet, om man lyssnar på texten, det är inte så himla concentrated either. Like, rock and roll with my rockstar swagger, got an iced out skull head next to the dagger. It's not, he called me young MJ, he's bad but I'm badder. Det är inte så lyrical, spiritual miracle som jag är van vid. Sen när Ishi hör av sig, han bara, du Sony, vi signar Rockaway. Jag bara, va? Lyssna, visa dem mina andra låtar. Rockaway was just like a... Du bara, nej, vänta, det finns annat som är bättre. Annat. Och han bara, nej, det är Rockaway som gäller. De vill ha Rockaway. You wanna do this or not? Jag bara, shit, Sony? Bara, well, let me not think twice. You know what I'm saying? Så släpptes den januari 2008 och då uppträdde jag på P3 Guld. Efter P3 Guld-uppträdandet, nothing was the same. Right. Det var verkligen så här, after that show, now I'm a celebrity, I'm an artist, fully fledged. För då var det på national TV. Hur skiftar du? Alltså rent personen. Mauli från kid från Lindängen till national celebrity. Vad händer? I kind of knew it. Du kände det på dig? Jag drömde. Like, I manifested it. Right. You know what I'm saying? Det var inte, I didn't do anything else. Jag tror inte tills den tiden där var hela mitt liv rap. Det fanns inget annat och du var redo för den dagen för att det var det skulle vara helt enkelt. Definitely. Det var, I was so ready. I studied so many people. Du vet, allting från, då var det också mixtape-era med Dipset och Cameron och alla dem och sen 50 Cent och G-Unit och Jay-Z hade Fade to Black-dokumentären. Like, it was a lot of studying people. Right. Så när det väl var min tur så var jag så, okay, cool. When it's my time, this is how I want to do it. I don't want to get another manager. I want to put my brethren on. I want to put my friends on. I want to bring... Så det var lite den där Vincent Chase. När jag fick min deal så tog jag, Cabbe, Andreas och Chris. Vi flyttade från Malmö till Stockholm alla tillsammans. Okay. Och jag bara, du ska vara min manager. Du ska vara min tour manager. Och du är bara med. Like, everybody just get a job. We'll give you a role later. Du är med. Just with us. And because I was... jag var väldigt... comfort zone meant a lot för mig. Liksom. Och jag tyckte inte om bringing different energies into my cycle and circle and so forth. So it was just my team. Tappade du någonsin på den vägen? För att sen, senare kom ju också Hold On. Yeah. Det blev ju en hel grej och toppade liksom listor och allt möjligt. Tappade du fotfästet någon gång? Ja. Du gjorde det? Jag tror efter 2009 det började bli lite what's happening here? För vi gick från Rockaway, Hold On igen. Rockaway gick så bra med Rockaway att när det var dags för att göra Hold On, jag är i Åre och Sälen på turné, sån här after work, right? So I'm there, the jag, Leslie and the boys, Jesiah, and yeah, okay, I can keep it real. We smoking out the room. Right. So Sony calls me like, yo, när du kommer hem så ses vi. Och jag tänker, shit, det är kört. It's a rap. Känslan av att bli inkallad till rektorn. Och jag bara, nej, vad fan händer? Så vi kommer ner, vi landar i Stockholm. Ishi hämtar mig, vi går till Sony-kontoret. Och nu är jag redo för en utskällning. Right. Så spelar de Hold On med Neverstore.
originalen, because they had the record first, right? Och sen gjorde Ishi en remix på den låten. Och sen så spelade de den och jag bara, yo. And I'm sitting there in the meeting, I'm just waiting for the heat, right? Yeah. Så de bara, yes, Lazee, vad tycker du? Jag bara, ja, det är nice. Jag bara, Ish, let's go to the studio right now. You know what I'm saying? Let's go. Så vi gick till studion. To my people listening, within I miss somebody. I laid that whole record in again, just trying to get away from the heat. Sen 2-3 veckor efter, de bara, ja, hold on är klar, det blir din nästa singel. Vad tänker du videon? Och jag sitter i mötet och jag bara, Japan? Och de bara, like, it was like a 10-second silence. Och min man Cabbe då under stolen, he's inte dum i huvudet. And I'm like, yo, relax. Sen de bara, okej, perfekt. Då åker vi till Japan och gör videon. Så kan vi Sibel göra sin video också. Du bara, ja, toppen. Jag bara, yes, sure. I got out the office, I'm breakdancing, I'm windmilling outside. I'm from Malmö, Sofielund, Lindängen. And I'm going to Japan to do my video. It was mind-blowing for me. Så vi åkte till Japan, gjorde videon, kom tillbaks and Hold On takes off. Right. Och den blir mer av en internationell hit än vad Rockaway blev. Vilket öppnar dörrar för licensdealar. Så när du är deal i UK, jag gör en deal i Frankrike, jag gör en deal i Japan. Right. Så då åker jag tillbaka till Japan och släpper om Setting Standards där. Och i England och turnerar. Så då blir det en worldwide thing. That's why after 2009 I was just like, yo, it's a lot. Där började det liksom. Yeah, it was a lot. Det blev, alltså, there's nothing I regret of course, men jag minns att det var några gånger där jag hade to pinch myself, right? When I'm just like, yo, you're here now. How do you stay here? Right? And Mauli, this is not forever. För det är precis det ofta blir. Dessvärre som man kanske också ser och märker att you can get there. But how do you stay there? Yep. Och samtidigt inte tappa fotfästet för att förstöra det du faktiskt har jobbat för och byggt upp. Var det vid något tillfälle blev det så illa att någon var tvungen att bara säga, du, nu behöver vi komma ner på jorden lite grann? Aldrig på det sättet. Det var mest familjen. Right. You know, when I come home, jag kom hem och hälsade på min mamma och hon bara, yo, you okay? Yeah. You look a bit worn out. You know what I'm saying? Stay home, eat some fufu, get some jollof, relax. Because you're always on the go. De reality callsen fick jag. Men in the team and industry-wise, it was more like, yo, how do we spread this? Right. All right, we're gonna start a label. Men helt ärligt, det finns ju inget som är mer look yourself in the mirror än när mamma säger du. Alltså det blir ju den största käftsmällen man kan få. Ja, och det blir lite så här, like, after a while you ducking mamma. Right, because you just like, nah, and I know. She She knows. Men det som höll mig karriärmässigt var att vi startade the label Fantabulous. Och då signade vi Nolly KKV, Danja, Beldina, God rest her soul, she's not with us no more. En producent som heter AD, John Alexis från Malmö och Durham Kid. Så då var det mer så här, cool. It's not Lazee anymore. Right now there's other artists we got to take care of. So it was a nice way to kind of funnel the whatever that's going on and then keep me doing what I'm doing but helping some next people along the line, så det blir så här cool. Det finns mer prioritering än bara mig själv. Precis. På det sättet. Men I think, it was probably moms that kind of was the one that could be like, yo. Alltså du har ju samarbetat med extremt stora namn. Internationellt stora namn. Yes, indeed. Fortunate. Alltså verkligen, och det är ju många namn man kan lista. Du nämnde ju själv bland annat Swedish House Mafia. Yeah. Men också Snoop Dogg. Yep. Neo. Wyclef Jean. Yep. Quincy Jones. Quincy Jones. Berätta allt. You can't, Quincy, it wasn't, he never produced anything. What happened was Quincy Jones' son, QB3 som är svensk, han en bra nära vän till mig. Under den tiden också så var han mycket i Sverige och hjälpte. Så han fixade Adam Tensta, My Cool ended up on Entourage. Right? And Rockaway ended up on Commercial, någonting annat där. Och sen en av mina andra singlar, Stronger, kom med på Need for Speed. Och då hade he was the contact. Så då Quincy Jones doktor var i Stockholm. So he used to frequently come to Sweden. Så då uppträdde jag på Ung 08, Kungsträdgården. Och då fick jag med honom på scenen. So the whole time I'm performing, I got Quincy Jones sitting on the side of the stage. Så jag cuttade in
Billie Jean på andra versen på Hold On. Right. So after the chorus så bara hör man och sen så kör jag då andra versen with him on stage. Right. And then he stands up, he bows, gives me the bow and the applaud. Och det för mig var like out of body experience. What? Snoop was just on the LA run. We never released anything there. Neo, same thing, working. Sprang på många och samarbeta. Vissa saker kunde inte släppt because of legal and record labels and so forth. Men I've been fortunate to work to be around a lot of great people. Like men jag tänker även om det kanske inte har lett till att släppa någonting, men att få sitta i samma rum och lite pick brains och liksom inspireras. Du av dem, de av dig. Det är ju huge. And it's again one of those pinch yourself moments. Right. För samtidigt är det så här, as much as you're like, oh my God, I'm here, you have to be like, you're supposed to be here. Right. So exactly. Nu när du är här, make the best out of it. Precis. Med Snoop så var det ju, allting började med att jag var förband till Snoop i Stockholm. Again, people are just doing what they're doing. Right. The cops came in there, arrested all of us. So then we all have to go back to the station and then come back, do the show. Så det är den relationen med Snoop. So that's where it started off with the dog. Men jag har alltid varit en fan av Snoop and still am a big fan of Snoop. Liksom. Sen är det också många producenter, många typ Kano i UK. Jag tror det var också one of the aha moments for me. Like, growing up till P's and Q's i London. Yeah. Till sen få samarbeta med honom och sen nu är han på Top Boy och gör det han gör. It's right. like, I've been blessed to be around a lot of those people. And that's just to remind myself that I'm supposed to be around those kind of people. Nu förstår jag att detta kanske blir en fråga som att välja sitt favoritbarn. Men vilket samarbete är du stoltast över? Wow. Det är ju en tuff fråga. Yeah, it's a lot of records, a lot of I don't know. I think maybe top notch Pauline. Hade jag sagt. Varför? För it was the beginning. Right. Det var början för mig. Like Bigger Nigga was a big record. Men det var en street singel. Right? Den fick min buzz. Men Top Notch var den som bara, okay. Wow. Who's this artist? It was more national, om vi ska säga på det sättet. Och det är därför när jag var tvungen att tänka så långt bak. And say, okay, which one meant a lot at that time? And I don't think, if I didn't have Pauline on Top Notch, it wouldn't hit the same. Right. So, och Pauline som är ju rösten bakom Välkommen till Malmö, one of our own. So I'd say, and I worked with a lot of great people, but Pauline, that feature meant a lot. Har jag gjort den featuren som jag kommer praise the most? I don't think I've done it yet. Okay. To be honest, I don't think I've had the fortunate to do that yet. Men det kommer. Det kommer. Jag kan ju inte fråga dig denna frågan. Okay. Topp 5 rappare. För mig? Dead or alive. Okay. We definitely put Jada in there. And that's varför han är känd för the top 5 that are alive. I put Biggie, Jada, Fab för mig är viktig. DMX. One more that's had a lot of influence on me. Damn, this should be easy. Okay, one more. Men det är aldrig så lätt. Nej, I'll go across the pond and say someone like maybe Kano eller Rich. Det är kanske mellan de två. Okay. Rich 3-2. Om vi hoppar in lite till idag. Berätta lite vad du gör idag och hur kom du hit? Idag är jag senior A&R på Amuse. Right. Där jag signar artister, jobbar projekt. En av mina största signingar är självklart Yasin. Sen är jag även manager åt Imenella och producent som heter Fivo och Advanced Patrol.
Det är vad jag är idag. Right? And I love it. Jag älskar det för det var en resa hit. Right. Från supposed to happen. Från 2011 så flyttade jag till LA 2012 och var hemma 16. Från 16 till 2017 tills 2020 så var jag jobbade som telefonsäljare. Right. Jag jobbade som lärare på lärare i Österportskolan i Malmö. Jag jobbar även som lärare i Eslövs högskola idag. Okay. Lär ut musikbranschkunskap. So I did a lot of different things to try to figure it out because I'm a dad first. Right. So I have kids, I got to work and make sure I get money in. Men så det tog en tid innan jag hittade någonting jag kan göra som jag älskar, brinner för och känns inte som jobb. Precis. You know what I'm saying? Och det är där jag landat nu med talangen som jag har fått äran att represent och jobbet som jag har med Muse. It's music. Right. I listen to music, I work with music, I put songs together, I help develop careers. I have definitely found a sweet spot. Så jag är extremt glad över vad jag har landat idag. Och jag tänker att det måste ju också kännas fruktansvärt bra att kunna liksom hamna härifrån, som du säger, you're dad first. Ja, precis. Och testa alla de här sakerna, försäljning, lärare, allting, men musik är du. Yes. Och nu får du liksom vara här och samtidigt kunna liksom, vilket också faktiskt tar mig till, om jag går in lite på det privata. Ja. Din pappa. Yes. Hur många barn har du? 3. 3. Och en extra. Yeah, it's not mine biologically, but she's mine. Yeah, I know the feeling. Så 4 då? Ja. Hur gammal är den yngsta? Yngsta är 3 månader. 3 månader. Och äldsta 14. Vad händer med dig när du blir pappa? När jag fick Sky, det var då... Fantastiskt namn, by the way. Jättefint namn. Sky kom 2011 och då är jag på min peak. Right. So it's balancing career and being a dad. I min kultur är jag, my culture, it's the father, the dad, protect, provide. Right. Du ska jobba, få in cashen och se till så alla är trygga. Men vad man saknar där is the bond with the kids. Yeah. And that's something I wasn't willing to compromise. Right. Så det var bara så här, okay, cool. How do I find a balance of att vara lazy och sen vara Skys pappa? Right. Så det var mycket av anpassning som var jättejobbigt för mig. You know what I'm saying? Vissa gånger, vissa spelningar var inte ens kul. I had a show the day she was born. Hon kom 6 på morgonen. På kvällen där var jag i Norrköping, gjorde en spelning och sen körde de mig direkt från spelningen i Norrköping tillbaka till sjukhuset. And it was things like that som jag bara, okay, cool, how am I gonna figure this out? Och sen så kom LA, när jag fick chansen att flytta till LA. Och då pratade jag med hennes mamma och jag bara, du, jag har fått en scholarship till LA. Hon bara, hur fan då? Jag bara, jag vet inte. I don't know, God is great. Hon bara, you gotta go. Hon bara, you gotta go. Not everybody gets this opportunity. Go and do what you gotta do and then come back and let's do it. Right. Så då var jag borta, kom tillbaks. Och då var Sky 4, hon minns inte ens. Right. Jag bara, men pappa flyttade, she has no idea. Så var det mycket då, the balance. And then the artist career was fading out a little bit. Right. Because I'm not as active no more, I'm not releasing. And allting i scenen på Sverige hade också flyttat till svenska. Vilket jag älskade. Då hade vi Jireel, hade Lamix. Jag signade själv DJ Black Moose till Warner. Och, so I was still kind of in the mix, but I wasn't lazy on stage where I'm making money, where I'm active. So I had to find these other mediums, jobs. You know what I mean? I wanted to hustle, but I know better. Så det var, it's a balance, right? Och nu har jag ju got a sweet spot where I can still do that, and it's a 9-to-5 situation, or sometimes a 24-hour situation, but it's still limited where I still can be dad first. Precis. Så från början var det jobbigt, men nu, du vet, efter nu när man har 3, it's a part like it's get with the program, dad. Yeah, alltså verkligen. And I love it. I love his football practices, it's picking up here and doing this, like just trying to do the best. You know what I mean? Religion.
Jag ville prata lite med dig om det för att jag förstår att du är troende. Yeah. Vad har religionen betytt för dig? North Star, hade jag sagt. Det börjar med att uppvuxen som kristen hemma. Right? Like, mom is a praying warrior. Liksom. Du vet, nyår så är vi i kyrkan tills jag kom i den åldern. Jag bara, nej, jag ska ut med mina vänner. Vilket took a long time. Men it's different when religion is not forced on you, but it's just a part of your life. Right? Så jag kom till en period där jag blev lite så här lost. Funny enough, I had a conversation about this with my missus this morning. Där jag bara sa, nej, what is it? Right? Så jag pluggade eller studerade den islamska religionen, den judiska, kristendomen. And like, cool, well, it's similarities here. It's like they're siblings. But everybody has different things. It's a different messenger, but the message is kind of the same, right? Okay, so let's go to the core, it's God. And then I went into meditation, jag var i LA och så vidare. Och sen så, LA var första gången jag hade ingen influence. Inga föräldrar, inga vänner, jag var helt själv i LA. Liksom. I had no family, no nothing, just me. And the people I got to meet there, which are amazing people. Och sen så var det bara så här, you know, I'm gonna go to church. Och jag hade en encounter, som man kallar det. Där jag bara, like, I surrendered. And I felt something that was just like, you know what? That's me. That's my journey with God. I don't care what nobody else says. Jag har den här relationen med Gud. Och i den relationen jag har med Gud så har han skrivit i Bibeln, vägen till mig, Mauli, är Jesus. Like, if you want to get to me, you got to go through my son. That's just how it is, the Trinity. So then I'm like, all right, cool, I get that. I respect it. I'm reading your word. I want to get to know you, God, and that lineage. Så jag är väldigt öppen med att I am not... Don't look at me as the pastor. Look at me as yourself that wants to be God's kid. Liksom. Så det är därför på min Insta och min budskap och så vidare. It's not only for people that's following it, but it's to remind myself. You know what I'm saying? I wake up every morning, I pray. You know what I'm saying? I grab my son, we pray together. I have my praise and worship. När jag vaknar, vet jag har, like, I go on YouTube and then put on the pastor that's talking. Like, yo, remember, think about this. And that fuels my day. Så då vet jag att, okay, I let go and let God. Allt som händer idag kommer hända på grund av att Gud vill det. Och jag var så här, cool. Om jag sen, om någonting händer, om det whatever happens, I know that in the morning I said, you're in control. So whatever happens, I have to fly with it. And if it doesn't go according to my will, I have to have faith enough to know it's to protect me. So that's how I am. Det där jag är när det kommer till troendet. Like, you know what I'm saying? I don't go church every Sunday. I probably should go church more than I do. But yeah, God knows who I am. That's the most important thing. För det får mig också att gå in på någonting jag har märkt. Det är att om vi kollar på till exempel nu Instagram. Du lägger ju upp minst en post per dag. Med lite så här motivational quotes. Positive vibes. Var kommer det ifrån? Kommer det ifrån din religion? To keep you grounded? To remind yourself? Var kommer det ifrån? Jag tror det kommer från the tools I had to use to become who I am today. Typ LA har igen, gå tillbaka till det har en stor stark, 'cause that was kind of when I had to find myself, right? Så då var jag i den punkten av motivation, of course. Man hörde det, Tony Robbins, everybody like, oh, it's dope. But it's surface. I need to get deeper in, and that's where I got to religion. Men det är ju, jag tror starkt på each one teach one. Jag har skrivit en bok som heter Each One Teach One, om de här sakerna, du vet, like step-by-step guides av hur du ska tänka. You know what I mean? Get your mind right. The power of the tongue. Respecting time, father time. Och du vet, lite bara små guidance som jag använt själv, som nu jag utvecklat den till en bok som jag kommer släppa någon gång när jag känner, eller when I feel I had the mental for it. Men it's really for myself. It's really these tools where I need to remind myself to keep myself on a positive note. För jag har varit in a point where I've been mildly depressed or mildly negative way of thinking, or dålig frekvens. Och balans liksom. Ja, och det är inte en trevlig känsla. Och för jag är like,
I have an addictive personality, right? So when it goes heavy in there, I go deep into it. Right. And I don't like it. Det förstör allt. Relationer, hur jag ser på saker och ting. Du vet, I'm not present. Så de här sakerna är bara någonting som jag själv bara så här, like, to motivate myself. Så jag postar dem igen för mina följare, men mest för mig själv. Right. You know what I'm saying? Så folk vet, om du går in på Lazees Insta, you're not gonna find, I try to, even to the point where politics, I rarely post about negativity things or things that's going on in the world. And if I do, it's to the point where I've studied it. Right. Right? So if you hear me scream Free Palestine, it's because I've studied it. Yeah. And what's going on is not acceptable. You know what I mean? I stand by that. Jag kan inte bara yttre säga någonting och sen bo. Utan jag är bara såhär, like, okay, cool. Detta här tycker jag tydligen är fel. Right. Then I feel comfortable saying it. But I would never speak on something unless I know the history behind it. Eller vad som händer. Det är som du inte har liksom verkligen det vågar jag inte. För en gång släppte jag en låt. Jag var i Paris. Je suis Charlie. It was this whole thing with about freedom of speech or something, and I was there at the march and everything, and just felt like I want to go to the studio to speak on it. Och sen var det så mycket backlash, and I wasn't ready for it. So when people are asking me questions, I'm like, wait, I can't even answer this. Right. But I'm taking a stance, and I am lazy. I'm somebody what people follow. So that lärde jag mig snabbt. I don't speak on anything unless I know where I'll go on, because then I can always say my perspective. And if I'm wrong for you, but then I'm right in what I believe. Precis. Liksom. Så yeah. För det är det jag tänker också, att många gånger så blir det tyvärr så att folk kanske postar eller har en åsikt eller utan att egentligen ha all fakta. Och sen så ifrågasätter man det och de har inget svar och så blir det bara liksom fientligt på att säga. Och när, du vet, vi måste också vara, det är viktigt att we always have to be a student. Right. Var alltid bekväm med att lära dig någonting. Om jag säger någonting som är fel eller någonting jag inte vet om, I'm expecting somebody close to me but like, oh Laze, that's not really it, dog. Like, this is what it is. How do you know? Well, this is the back ends. This is the facts. Like, read this book or read this, like, watch this documentary. Check these facts. And then you're like, oh, snap. Guys, just so you know, I just figured out that X, Y, and Z is really ABC. Yeah. So if you want to get the facts where I didn't get them, you can get them here. Right. You know what I mean? Igen, each one teach one. Precis. Jag kan respektera det väldigt mycket för att jag själv är väldigt, jag älskar till exempel att folk checks me. Jag tycker det är viktigt. The right people too. Självklart, inte vem som helst. Men jag tycker det är väldigt viktigt, och att man har det mindsetet i att du är inte felfri. Ingen av oss är. Vi har alla utrymme to grow, to learn. Yes. Finns det någonting som lyckas tränga igenom det här någon gång och få det ur balans? Ja, självklart. Shit. Det är bara that list. Yeah, I mean, things that can shake my frequency, I don't play when it comes to my babies. Right. Det är någonting som jag är väldigt så här, like, I'm damn near like, nah. Yeah. There's zero tolerance or anything when it comes to my kids. Yeah. Det är det verkligen så här. Och some of the arguments can be with teachers, can be with coaches, can even be with their mothers. Right? But I have one job. Is to raise a great human being. Right. My kids belong to me until they belong to God. Right. I'm just fortunate to raise them. So I gotta make sure I raise good people in this world. För någon dag kommer de bara, gå och vara sig själva och sina barn och sin familj. So like seeing the effects of not raising your kid right, what it does to the world and what that trickles, the ripple effect and how it can hurt other people. I don't want that to come from my lineage. Right. Så det är jag. My bebeks kan vara väldigt så här, like, I don't play about it. So when it's something to do with them, det blir, the world pauses and it's like, what's up? Yeah. And I'm very in tuned. Förutom det, egentligen, yes, my mama can really get to me sometimes. But God knows. Alltså, well, is she a mama if she can? Alltså,
Bea has she has a express button to rattle me sometimes. But it comes from love. Right? Så det är inte någonting som är så här, men hon kan säga saker och ting som kan eka i en vecka. Ja, och grejen är det behöver inte ens vara någonting så här stort. Det är bara så ibland sättet de säger saker på. Ja, är det inte dags att klippa dina naglar? Man bara, no, so as soon as I go home, I'm in the toilet. I'm click, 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 click. All because of what this lady said. Or I don't know if that shirt really favors you. I'm just saying. I mean, it's not really your style. It's not looking like you, Maoli. I'm not going to wear that shirt again. It's Maoli, you've learned that. Du har haft den skjortan på dig för många gånger på Instagram. I'm never gonna wear that shirt again. Börja gå in, ta bort bild. Ja, eller du vet såhär wardrobe ner, sådär myrorna här. Jag keep this, you know what I'm saying? Mama is powerful. Mama, she is, men vad jag har lärt mig med tiden är att mamma är inte felfri. Nej, så är det. That's the Definitivt. thing. When you get to that age when you're like, wait a minute. Hold on. This don't make no sense. Like, this, Ma, you know this is not okay, right? And she's like, oh, wait. And then you're like, cool. Du ska inte tala om för mig vad som är okej. Och då blir man direkt så här igen, du är din egen person, du ser saker och ting på ditt sätt. Och typ sista kriget var min partner, my wifey, postade Junior och la en heart emoji over the face. Don't be posting him, there's evil spirits. There's evil's eyes under ögat. De börjar direkt. Och jag bara, mamma, this is like, she put an emoji of his face. I don't care. You can see his hands. I'm like, ma, it's relax. It's not that bad. Men för henne så är det. Men för henne är det stort. There you go. So it comes from a right place, but sometimes it's like, ma, kind of gotta relax, because after this phone call, now I'm gonna have to sit down with my partner and be like, you can't post your son no more. And she's like, why? Because your mom said it? Okay. But like, you know what I'm saying? I'm not having that conversation with my partner. That's her child too. You know what I'm saying? Yeah. It's stuff like that. Men those things can rattle me a little bit, men ingenting som... Jag har jobbat alldeles för länge för att tillåta någonting to rock my boat. Right. You know what I'm saying? So I doubt it. Vet du vad? Jag har ett segment med frågor. Högt och lågt. All right. Så jag tänkte att jag börjar med det. Let's go. Nummer 1. Du får bara uttrycka dig via 8 bars resten av ditt liv. Vad blir dina? Oh, wait. Damn. Of my own bars? Hej, vilka du vill. Det är resten av ditt liv. Så pick wise. Jag tror I probably would go with... Jag tror BLM. Eller... How these illish rhymes delivered a little time. The figure to win is mine. They know I could lead the blind. Check the rhyme. In these times, I'm putting the game aside. Still really the game is mine. Pull up in game time and take shine. Yeah. Jag tror att just de barsen för att de är nya och det speglar verkligen Mauli idag. Right. I mean, how these illish rhymes are delivered in a little time. They figured the win is mine. I know I could lead the blind. I put in the game aside. Det är så mycket där i de 8 som speglar där jag är idag. Att som jag väldigt talande. Ja, exakt. BLM, you know, being a black man in this world. Hawks, damn, you put me on the spot. Men nej, okej, jag kör den jag sa från början, vilket är The Saga. Yeah. Those are the 8 bars, I guess. If I had to spit every single time, or the last 8 bars I got to spit, yeah, they kind of define me. Nice. Vad gör du annars när du inte är lazy? Hobbies? Fiskar du? Skydiving? Fan nu, jag är en jättetråkig person. Jag älskar det jag gör så mycket att jag vill helst inte göra något. You know what I mean? Okay, I watch movies and I watch documentaries and stuff like that in my own time. I like series and stuff like that, men... Vilken genre? Non-fiction.
Jag är väldigt så här, like, based on a true story. Right. Mycket sånt där. Det är numero uno hela vägen. I guess, and then it goes back to music. It's about consuming music, listening to music, new music, old music, reggae music, hip-hop music, R&B music, Afrobeats, and finding, jag har en grej jag brukar säga, like, make my soul tickle. Right. You know what I'm saying? Like, that some songs do that to me, where it's just like, oof. Yeah. Ooh, that goes in my ism-kism folder. You know what I'm saying? Like, my playlist. Och varje gång jag utforskar ny musik ger mig ett bredare förstådd med musiken när jag jobbar med det. So when I'm working with my artists or producers, when they're doing something, it's easier for me to tap into who they are. För exempel, inte bara för because he's here, men Fivo as a producer, han är ingen beatmaker. Han spelar instrument. Right. So to see him pick up a guitar or a saxophone or a keyboard and just play it flawlessly, for me it's like, right. Man blir så damn, like this, and that's because it's something I can't do, but something that I respect a lot. So when I see him in it, I don't want to be like, all right, so what did you just do? Utan I want to be like, yo, that's fucking shit. Yeah. Like, how did you make that happen? And I got to see it in real time. Right. But if I'm not consumed in what I do, then I'm like, all right, cool. Skicka låten när den är klar. Yeah. Liksom, när jag vill vara med i processen, okej, vad är toplinen och what's the pre-chorus gonna be? Eller shit, är det en rätt hook? Är den stark nog? Ska vi gå tillbaka? Du vet, like, just the whole thing of making a song. It's I love it. I love Känner it. det. Så ja, exakt. Så fan. Nej, jag har golfat. Do great business playing golf. Right. Great business. Shout out to Leslie. Leslie got me golfing. Great business because du har så mycket tid. Yeah. Right? So if you're doing any kind of business, when you're golfing with somebody, it's good to talk terms of what you want and certain things. By the time you get to the end, you have an understanding, right? Fishing is it's too slow. Min ADHD, nej. Det funkar inte. Let's get to land. Men så här då, när var senaste gången du skrattade riktigt mycket? Alltså sådär, du vet, så du får ont i magen, viker dig på hälften. Vad hände? Igår grät jag. Så mycket jag skrattade. Av skratt? Ja. Min kusin ringde mig från London. Och we just have this thing. När jag bodde i London så var min bror. Yeah. Same class, same school, cousins grim. They had to separate us sometimes. We were that bad. And me and him, we're locked in. Right. So we have certain things we say to each other about stuff that and I wish, out of respect for you, Clement, I'm not going to say what we laughed about, but jag grät. Alltså den där, man bara, oh my god bro, det är bara du som fattar det. Och det är den känslan också verkligen, liksom så här, ingen fattar förutom vi två. Du vet, och jag gråter, och du vet, the thing is, så kommer hon in, vad har hänt? Jag bara, I can't. As much as I want to tell you, I can't. Jag har exakt den saken med min kusin. Okay. Och du vet, det blir verkligen så här, det är bara vi som fattar. Och för utomstående människor så är folk så här, vad sysslar ni med? Folk vill inte vara omkring oss när vi är tillsammans. Nej, alltså man blir lite av en outsider direkt. Love it. Liksom. Love it. So last night he had me. I was rolling last night. And I love to laugh. Yeah. You know what I mean? My partner is, as much as she drives me insane, she makes me laugh, smile, and she's just funny. You know what I'm saying? Och vi har samma humör med vissa saker. Right. Och vissa saker är bara så här, like, nah, I don't get it. Men är hon då så här, okej, du fattar inte för roligare, eller? Nej, utan hon blir bara så här, it's not for you to understand anyway. Yeah, alltså, like she will get on the phone and call her sister or niece and they will go off on it. And it's, I mean, my life is fun. Like we smile a lot and we laugh a lot. Like the conversation I just had with Manella before I came in. Like It's exciting. And when things go left, I'm always the one to be like, yo, you know the cup is half full, right? Right. You know it could be worse, right? So, you know what I'm saying? Like, God closes a window to open a door. Right. So let's wait for this door. Jätteviktiga perspektiv. Jätteviktigt. Det är verkligen min grej. Så det är svårt att... let's feel the emotion but keep it moving. Right? Vi har rätt att vara ledsna och sad. Like, feel it. Gå igenom det. Känn känslan. Gråt om du måste.
Men Men ta det med det vidare. Ja, exakt. Like, det är folk som tycker om att sitta i det and it consumes you. Det är quicksand. Desto längre det är, till plötsligt är det svårare att ta det ur. You know what I'm saying? Så det är viktigt att vi bara, like, you know. Men det är det, och sen jag brukar alltid säga varje problem har en lösning. Hitta den. Yes. Hitta den. Och jag är någon som inte tar fram problemet tills jag har lösningen. Right. Det är vad en sak, especially dealing with when you're the protector provider. Right. You have to protect. Right. Och det är protecting. Babe, bara så du vet, detta hände, men jag löste. Right. Detta. Mamma, det här flyget gick inte, men jag bokat nästa. Guys, vi fick inte igenom den här dealen, men vi har detta annat på gång. Du vet, jag tar inte fram problemet om inte lösningen är där. Precis. Det gör jag inte, för annars sitter alla med problemet. Och då är det bara så här, cool, like it's my job to fix it. So, I don't need everyone checking up on how I'm fixing it. So let me fix it and let everyone know it's fixed. Kind of. Jag feel that. Var köpte du din första mick? Vid konserthuset, den där musikaffären. Musik Malmö. That's Första when I got micken. my first microphone. My second microphone was from David Karoli. Musikbörsen, exakt. Och där har jag spenderat cash. Like I've spent money in there. Gått runt på mig. Yeah, I spent some bread in there too. Man, yeah, I guess that my first mic was from there. Yeah, that's my first mic. Vad är den värsta grejen som du har sagt i en låt som du idag bara så här, vad fan tänkte jag med? Party, yardy. Du visste detta så snabbt. För jag uppträder I'm not pop. And I gotta say that line. You know what I'm saying? Och jag fått, vet jag är född 85, so I grew up on Wayne's World. Yeah. Right? Wayne's World, party time, excellent. And then they had this, party, yardy. And I'm not pop. And I'm like, hey, ladies and gents, I'm about the big notes. You can keep the sense. I can't rock, they don't make no sense. And with the drum and the bass are my two best friends. My voice is the melody. My good friend chords when they get the best of me. Put them all together, that's a recipe. Too much, too sharp is my therapy. I like to party. My kind of party is the kind of party. Sex, drugs, rock and roll. If you didn't know, now you know type of party, yardy. And I'm like, every time I gotta say it, I cringe. You know what I'm saying? So it's got to the point where I might go, yeah, sip in Long Island and jump that line for not saying it. But then en sak som jag bara Mauli, fy fan, as a lyricist, you could have been a bit more... whatever. Like, you could have said anything and you said party, yardy. Det, och så nu med mina döttrar och mina barn, like, I can't play Rockaway for Sky. I mean, she's heard it, but I wouldn't like... If I'm playing my songs for my kids, I play Be Somebody or de andra låtarna som är Hold On, I can play, you know what I'm saying? I'm not pop halvt. Maybe the videos because it's fun, how with the green screen and the colors, they love it. Men jag tror Sky har uppskattat mina senaste släpp mer. Because där är jag mer, så här, min mamma lyssnar inte på mina låtar innan, like all the it is what it is, you can't listen to it because it's fuck this motherfucker, and she's like you I didn't raise this, you know what I'm saying, so she don't stand by it. Men vad hon inte förstår är att the rap is a form of expression, right? These words that we use to emphasize what we're saying might not be the best, but Dave Chappelle can do it and you're like, God, yes. You know what I'm saying? It makes perfect sense. Men jag har skalat ner på det. Idag när jag skriver texter så är det like I'm more tuned into what I'm saying and how I'm saying it more than just like let me just get it off, you know what I'm saying? För det faktiskt min nästa fråga här var, hur har din relation till hiphop förändrats sedan du började? Jag har vuxit med det och har ett djupare förståelse. So when I can say that I might not be interested in i Glocken, i Mocken, i Porten, i Orten och gangsterrap på det sättet. Why? Because I'm 40. Like that's nothing about that's interesting for me. Yeah. Right? But then I can sit down and I can listen to Yasin and be like, you are ahead of your age. Right. The stuff that you're talking about, even though it's so vivid in the way it is, you're a poet in the way you write it. Right. So jag måste
hip-hop är hip-hop, it's expression, right? So how someone expresses themselves through it, you gotta understand the person. Right. Så när jag hör, om jag är en 16-åring som är från Trelleborg, som är bara såhär, ja mannen, jag becknar, I'm like, stop lying. Right. I'll tell you, like straight away, like det är fett, men jag tror inte på det, I'm not a believer. Yeah. Prata om att du har det bra, och att kanske du har vänner som gör det. Right. Men jag kan inte respektera om du säger att du har en Glock. Yeah. Eller att du hade aldrig suttit bakom en polisbil. Like, it's hard for me to understand it. When I was doing it in my time, I had people that was like that to me. Right. So it is what it is. Allting jag snackar, the crud I'm talking about is real. We had AK-47s in the studio. We had Glocks. Right. It was active. So everything I'm talking about, I can back it up because I have my OG som bara, hey. Vad snackar du om? Jag hade någon bar about doing wheelies on a whip. You can't do wheelies on a car, Mauli. It sounded dope, and it was a dope line, but no, I was checked for that. Right. So I can't hear somebody now and then not check it. I can tell you, I love the song, I love the energy, man. Bro, det är svårt att tro att, like, det är helt sant. Och du vet, if someone pulls your card, hip-hop is keeping it real. Right? It's about being honest about how you feel and what you say and your expressions. Right. So if you're capping, I can't. It's like det är som spelar basket och springer med bollen utan att studsa. You can't. That's traveling. Like you can't do that. You know what I'm saying? Hello. So if you're on the court and all you do is grabbing the ball and running, I can be like, you're fast. Men det är inte basket. That's not basketball. Yeah. You feel me? Yeah. So yeah, alltså på det sättet absolut. Men jag också like, as much as I might not like Sexy Red, I understand it. You know what I mean? Like I'm not. Jag förstår. I don't. The stuff she says, nej. Jag är i London i en klubb, tape. Sexy Red kommer in. The girls are standing on the couches, holding the ceiling just to see her. And I'm like, what's going on? Och sen så kommer den. I'm like, and you guys, okay, I get it. It's for y'all. Right. It's not for me. But I get it. I get why this works for some people. Because maybe people like the vocal stuff. You know what I mean? She's speaking her truth. She's not capping. I mean, the things she's talking about is she goes through is for real. Man säger det på hennes Insta och så vidare. Men it's not for me. Minns du första gången du stod i studion och kände shit, det här är fan på riktigt alltså? I don't know. Jag kanske hade sagt faktiskt Rockaway. När jag spelade in Rockaway. Right. Med Seb och de andra. 'Cause I had not tasted celebrity before. Right. Så när jag åkte upp och jobbade med dem, först deras studio var som ett rymdskepp. Right. Like, det var så här, like, damn. Vi var i studion första dagen, på kvällen åker vi till Café Opera. And it's like, Sebbe bara, 30 shots, 10 flaskor. Right. Wait. Yes, sir? Cool. He drives home. He crashes the Q7 he has. He picks me up the next day in the new Q7. Different color. Han bara, jag blev sen för jag var tvungen att lämna en annan bilen och skrapa upp den på vägen hem igår. Nu har jag denna. Like, it was a bit like, yo, is this how y'all living? Right. Jag hade precis blivit vräkt ur min lägenhet i Dalaplan. I had to move in with my mama. And y'all just, is this it? So then when you're in the studio too, it's more like, I got to keep up with the Joneses. Right. I got to kind of like, you see me rolling, bumping limb, biscuit, let's have some fun. Like it definitely brought out a different energy in me. I would never have made Rockaway if I wasn't around that energy. Right. Because I would have been more like, all right, cool, let me rap. Let me talk about what's going on in Malmö. This is what I'm going through. I'm hustling. I got kicked out of my apartment. The police just ransacked the whole studio. I can't get my records. I'm trying to figure it out and stuff like that. I would have been there. Jag hade inte varit, I'm so fantabulous. I'm so cool. Right. Like I wouldn't have had that energy if I wasn't with them. So I think that time is when I was like, oh shit, this is like, it's happening. Yo, y'all living. You know what I'm saying? Liksom, den upplevelsen spillde över till att jag blev som jag blev och lived the lifestyle I lived when I was lazy Rockaway tiden. Like I took a limo to Ica. Like I
I'm telling you, I was different. It was different. I swear. It was bad. I had Anneli. I still have a number today. Like, I used to have it on speed call. And that was just it. Like, and today, it's ridiculous. I'm listening to myself speak, and I'm like, yo, you know you're crazy, right? Man, that was the superstar status. We all walk into Gucci, be like, yo, bro, let's blow a bag. When I like, go. Like, it was things, we go on shows, skitmånga, vi missar flyget, vi tar det, start. Like, the money's rolling in, and I'm 21, 22, 23. Konsekvenstanken, like, it's not there. Inte. Until skatten bara kommer upp. Yes, läget kollegor. So yes, 280. Va? Ja. Vad menar ni nu? 280 ska vi ha. So then I'm touring to pay off my taxes, but I'm paying taxes on the money I'm making to pay off my taxes. So that's when jag lärde mig the business side. Okay, shit, nej, no. Detta måste jag kunna dra av. Detta sparar de här kvitton. Så här måste vi göra. Vi måste ha en revisor. Vi måste I got into the business savvy of it. I stopped taking limos back then. I could guarantee that. A lot of things changed. But in that moment, when you get that much money, och den tiden är också så här, like, det är varje helg. Så får jag ett kuvert med nästan 40 lax. Right. Every weekend. In my mind, at that time, it's not gonna stop, is it? Until it stopped. Right. And then you're like, oh shit. All right, I got a car. I bought an apartment. I did this. Okay. I'm good. I'm not bad. Right. I'm not crazy. I should have more. Like, I should have saved a lot more. Men I don't regret it. Hell no. Men det alltså, dels så tänker jag att obviously allting man gör, allting man är, för det också hit till den du är idag. Absolut. Och det lär jag med artisterna jag jobbar med. Right. You know what I'm saying? If any of the people I'm with, they're doing a deal. Yeah. It's like, all right, cool. This is what this means. You get that bread, but you got to make that back. But you got to live off this bread, right? So let's make sure we get enough for you to be able to live off, and then we break it down. And then there's taxes on this. You know what I'm saying? And then, you know what I'm saying? Den lilla detaljen. It's, because no one taught us that. Right. Vet vi, vad så här, ska jag skriva på här, fakturera, boom, cashen är inne, toppen, pengar, kör. Det var lite den moden liksom. So I learned the hard way. So I would feel like a failure if any of mine had to go through that same thing. Right. Liksom, det kommer absolut se till så att inte, like, it's not gonna happen. Men du behövde också gå från Lindängen Livs till Limo till Ica för att kunna... Till Skatteverket. Till Skatteverken, crash, vräkning. Hej. För att kunna säga till dem. Ja, absolut. Genuint idag. Det kommer från någonstans. Det kan inte vara så, nej, Lazee, det vet inte vad du pratar om. Fine, I don't, but go ahead, you'll find out. Ja, alltså verkligen. Just you wait. Yeah, men det är också så här, like, and I'm fortunate enough to have the people around me that trust me. Right. You know what I'm saying? The same way, it's a two-way street. The same way I trust them, they trust me. Så det är verkligen, vi vet att vi vill varandras bästa, för det är det vi strävar för. You know what I'm saying? Right. So if we don't, then this doesn't make no sense. You know what I mean? It's relationships with everybody. It's a give and take. Och jag har lärt mig mer av att my return might not come from that person. Right. You know what I mean? I'm not expecting my return from that person. It might come from someone else. My kids might get a blessing somewhere or whatever. I don't live in you owe me. Right. Who am I? I'm God's kid as much as I am. For sort of man, I'm like, listen, if we do a business transaction, it's a business. I would say you never get what you deserve. You get what you negotiate. Right. Right. And the only way to negotiate well is to know your worth and know your value. Once you know how much you're worth and you're valued, you will never get underpaid or undersold because du kan ditt värde. So when you negotiate, you never go below your worth. Right. So if you get more than that, that's a good deal you did, but you never get less than what you deserve. Right. Nästa år. 2026. 2026. 20 år. Yeah. The pressure's there. The pressure's real. Och du vet, jag vet inte om jag ska göra en 2.0. Yeah. Om jag ska göra ny, it is what it is. Eller om jag ska göra, för Case Lake, God rest his soul, he's not with us no more. Right. So it can never be to that effect. Men jag kommer göra någonting kommer jag göra som 20-års.
Försöker planera en form av maybe like a documentary little thing for people to know resan från då tills nu. Men det är ju igen, I gotta make sure my people is right first. And it's a jag vet att jag har en spärr där jag kan inte ta ansvar för dig och du ser att jag prioriterar mig själv över dig. Right? I kind of have to make sure that whatever I told you I'm going to do for you is done first. So then I can focus on mine. Because if not, then I always feel that det är någonting du inte klarat av, Mauli. Det är någonting du inte gjort rätt. Det är like, du har hoppat en bana. You've missed a step. And when you have that step will always come back to you later. So it's better to tick that box and make sure you've done that right so that when you go into the next thing, you're fully there. Och det är där jag känner med för next year. Det kommer vara lite mer fokus på Lazee. Men alla som jag jobbar med idag kommer fokusera på Lazee med mig. You know what I'm saying? So it's the same family kind of thing. Jag är helt säker på att jag pratar inte bara för mig själv när jag säger att we are very excited. Very excited. Very happy to hear that. Men jag älskade dokumentäridén för vi har pratat nu i typ en timme-ish. Har du redan gått timmen? Ja, Time flies when you're having fun. Otroligt. Men du har en så jätteintressant historia. Och jag tror att din historia betyder också så fruktansvärt mycket för om ingen annan våra kids idag i Malmö i att se shit. Det går. I have the idea of the document. Sen också så like, who's going to help me birth this idea? Right? I got to find somebody that's good at documentaries, or you're also some dokumentärnörd. I watch so many documentaries. So I kind of I know how I want it. You know what I mean? I want the voiceovers with the animations showing the moment I'm talking about because I don't have a video footage of it. Men like, you know what I'm saying, Quincy Jones-grejen, kanske vissa saker har jag bilder på så här, men att det rörliga, att man vill ha någon som kan göra en animation of what I'm talking about to see how that experience is. So I'd rather maybe wait a year or two and do it the right way than to kind of like rush into something and then be like, shit, I got to do a part 2 or I got to do something else with it. Men det kommer definitivt en dokumentär, 110%. Alltså när den än kommer och du har ju mycket framför dig och vi har mycket att se fram emot, så är vi excited för det. Tack. Det har varit jättekul att prata med dig. Och innan jag släpper dig så har jag en sista fråga. All right. Vem tänker du att jag skulle ha här som nästa gäst? Kan jag säga 3? Du kan säga vem du vill. Okej, AP och Lillen tillsammans. Right. Varför? För mycket av vår historia av hiphop i Malmö börjar med Lillen och AP. Right? Så du har hela El Shaddai, the movement, området och så vidare. Allting de skapade där, fine. I would love to have someone in the sports world here. Someone like Elijah or shit. Alltså, vi har haft många fotbollsspelare och så vidare, atleter som har kommit från Malmö just to speak on the sports perspective. Precis. That was 2. The third person is Nick, the mayor. Somebody that's been in the streets, somebody that's been there helping out och sett saker och ting gå bra, dåligt och vilken påverkan han har haft på Malmö. I put them in there. Shit, I put Edwina in there. My sister, like Edwina, hon har gjort mycket in the fashion world. Hon kommer från en black girl från Malmö som flyttade till New York när hon var 18 och gick från att vara intern i hennes företag till att vara vice president for international. Is a big story there too, you know what I'm saying? So yeah, I mean, those are the 4 people that I feel deserve to be in the seat with you. Right. For real. Du, tack så jättemycket. Tack själv. This was amazing. Tack snälla. Sköt om dig. Detsamma. Ciao. Cheers.